Hej, Marcus Grius heter jag, grundare av Optimum-metoden. Många idag har väldigt ont och söker på grund av det och får bara tillfällig lindring med olika terapier. Optimum-metoden handlar om att verkligen komma åt grundorsaken till besvären genom att vi jobbar med att balansera kroppen i sin helhet, nerifrån och upp, inifrån och ut. Och detta leder verkligen till att man blir av med den snedbelastning som leder till smärta som de flesta av oss idag går omkring med mer eller mindre. Vi har väldigt fina resultat och erbjuder nöjd kundgaranti som innebär att du som kund kan prova på det här, och skulle du inte vara nöjd efter ditt första besök så är besöket kostnadsfritt. Så att välkommen att kika vidare på hemsidan eller se på en längre video för att veta mer.